Hans med den. Holla, det där är high tech. Holla! Det vi ska göra är att spela in presentationsfilmen för Lyssna 14 och själva ljudet i den. Och det kommer att spåra ur, det gör alltid. Jo, det var en gång en elefant som heter Stina. Är det bra? Stina är inget bra elefantnamn. Nej, det är det faktiskt inte. Va? Linda Myron. Född i Gävle 1973. Familj. En snubbe och två barn. Meriter. Programledare sedan 1993. Programchef bland annat på Lugna favoriter. Jag tar den igen. Blut. Från början! Jag tyckte det var bra. Det var som power. Yeah. Jaha, okej. Okay. Förlåt att jag har sån kraftig diafragma. När du står och skrattar kommer. Linda Myron. Född i Gävle 1973. Meriter. Programledare sedan 1993. Tillförordnad programdirektör för Bandit Rock, Energy, Lugna favoriter, Rix FM och Radio 1. Hotellstäderska på Vildmarkshotellet. Ja men vänta, vänta. 14 år gammal. Ja men du blev så jävla pretto. Åh, oh, programdirektör! Åh, oh, fint! Du måste connecta med den vanliga människan, Myron. Men det var ju radiomeriter. Det var Vildmarkshotellet. Kör nu! Copywriter. Vad skulle du ha med det bara? Bloggare. Ja, jag ville bara ha med. Copywriter, bloggare och voice over. Och föreläsare. Jag ska ta den igen. Och kolla vad jag har att jobba med. Nej, nej, nej. Läs där, där och där. Christian Hedlund föddes i Indien 1984. Hans familj består av en underbar fru. Hallå? Radiomeriter. Hallå? Röste... Det är inte e-learning det här. Ja, men det är ju det jag gör mest. Har du gjort en biotrailer någon gång? Nej. Nej, får jag. Vänta. Röstartist, imitatör! Ta inte i så du kräks. Herregud, så svårt behöver inte vara. Meriter. Röstartist, imitatör och röstskåd... Vad var det? Christian Hedlund föddes i Indien 1984. Hans familj består av en underbar fru, radiomeriter... Hallå? Ja? Är det nog e-learning det här, eller? Ja, det är ju det jag gör mest. Det är kul när du liksom går all in. Ja. Fast det är jobbigt för dig. Jag ja, nej men ja. Alltså det blir så att det inte blir för mycket. Men jag tror att om Stoffer säger att vi... Den musiken. Ja. Nej, men jag tycker att det är roligt. Det blir hittat en bra ja, balans. Gud ja. E-learning. Jag kan nog överdriva den ännu mer också. Utbildad copywriter på Berg School of Communication. Bloggare, voiceover och föreläsare. Och pretto. Så elakt! Jag känner mig så elakt! Nej, det går jättebra! Geniet som har gjort det här tillsammans med mig och Myron, vände hon som bara för att du skulle filma. Ja, jag kom på att jag har nycklarna. Det är Stoffe. Second floor production är det på .se eller production. Det finns en länk på min hemsida. Om du behöver någonting bra. För den här filmen har ju visat verkligen vilken seriös arbetsstämning det är. Flummigt punkt nu.